Klar för två nya år i Storvreta? Berätta. Ja, nu är det klart. Eller det vart väl egentligen klart under gårdagen här. Så att, men det är skönt att ha bestämt sig liksom, och fått det klart vart jag ska spela. Så att det känns bra. Det har varit mycket snack. Vad avgjorde till slut? Ja, det har varit mycket snack. Så, nej, men det är väl föreningens ambitioner om att fortsätta slåss för titlar och att guldet ska tillbaka till Storvreta. Det är mina ambitioner, det är att spela om titlar. Liksom. Så att då var det inte så svårt att bestämma sig. Om man blickar tillbaka på säsongen som varit, finns det någonting positivt du kan ta med dig? Ja, att vi inte hade fler skador, att inte någon bröt ben eller någonting. Nej, men det är som sagt, alltså det har ju varit en extremt tuff säsong både för laget, föreningen och inte minst mig själv. Liksom. Ja, men vi gick in i säsongen med mindre trupp än önskat och kom till en ny arena med allt vad det innebär. Första året, det är alltid någonting nytt liksom, oavsett vad det gäller. Så att, det har ju varit ett tufft år både ja, för alla inom föreningen liksom, och inte minst för mig. Liksom. Så att jag är extremt revanschugen så liksom, och äntligen få vara skadefri. Och, ja, jag är laddad på nästa säsong. Vilka förväntningar har du? Nej, men jag har ju förväntningar på att vi ska ta oss tillbaks till toppen. Nu står det som och låter ungefär som att vi kom 10, men vi ska ju tillbaka, ta tillbaks guldet liksom. Det är det vi går för liksom. Det är därför man håller på med den här sporten. Det är därför man lägger ner den tiden och det, allting man gör liksom. Det är för att vinna titlar, annars är det ointressant för mig liksom. Och ja, så att det är det som gäller. Just nu är det ju EFT. Har du haft någon dialog med förbundskaptenen? Ja, det har jag har haft dialog med Micke och ja, både han och jag tyckte att så som min säsong har sett ut så var det nog klokast, eller så var det, kom överens om att det var klokast för mig att stanna hemma. Liksom, det är så pass tätt in på säsongen liksom, att åka iväg nu så som min säsong sett ut. Det skulle bara vara att riskera någonting. Liksom, så att det var bättre att vara hemma och vila, liksom, ta hand om kroppen och börja träningen här med Storvreta. Har någon hälsning till alla Storvreta-fans? Vi ses i för nästa säsong.